Tjena tjena, Super Peter Bockel TV och idag kör vi en liten kapprustningsmatch här igen på den här jävla banan jag hatar, men vi får se hur det går. Jag hoppas det ska gå bättre den här gången i alla fall. Vi får väl hoppas på det i alla fall. Där har vi en i alla fall. Känner mig lite mer på idag faktiskt och vill utmana lite faktiskt och vara tillbaka på den här banan nu. Lite mera fokus också kanske. Så vi ser om vi kan skjuta den snubben med PP-bisen och det gör vi. Så har vi någon här inne vi kan ta död på. Just då tar vi död på honom. Då har vi P90 i alla fall. Vi jobbar oss sakta men säkert uppåt här i alla fall. Så där då har vi den snubben. Så vi tar det lite lugnt här. Så där det är folk på övervåningen där uppe. Tänkte jag vill försöka ta det lite chill här och... Där har vi en till exempel. Så där. Där har vi en till. Där har vi en till. Så vi ser om vi kan linea upp de här killsarna lite. Där har vi en till. Vi har massor här. Där har vi. Där har vi en till. Lite tyst då, men man... Whoop, den har vi en. Ta lite skydd här. Nej, vi får tyvärr inte honom. Jag tror att pricka, ja, 56 pricka två skott bara. Det var inte alls bra. Peppra sönder lite väl mycket. Där har vi honom. Så vi ser, har vi någon här uppe i huset här? Nej. Ja, jo, det kommer en bakom mig med en shotgun och det var inte så väldigt lätt att skjuta den snubben om man säger så. Där har vi den snubben. Nu har vi shotgun och snubben så vi kan försöka ta oss in i det här huset här borta så vi kan snika över. Nej, vi träffar vi något skott? Ja, vi träffar orsakar, ja, med ett skott. Orsakar vi 9 HP, liksom, det var ju ingenting. Som ni ser så kör jag på svenska. Det kanske är lite, ser lite fakt ut för vissa som kör engelska mycket. Men jag försöker och jag vill bara ha på svenska helt enkelt. Vissa spel tycker jag det passar i och jag har inte orkat ändra liksom. Nu har vi i alla fall den här shotgunen. Så nu är det egentligen bara att jobba vidare. Jag hoppas jag inte blir så synd av honom där. Så vi ser här. Har vi någon där? Nej, ingen här. Där har vi en snubbe. Vi tar tyvärr inte honom. Kan det komma någon close combat här så vore det ju perfekt. Får hoppas på det. Så vi ser här. Har vi någon här? Som springer ifrån mig. Nej, så dödar vi inte honom. Jag vill inte liksom vara ute för mycket i striden här. Vi försöker ta lite chill här och... Ladda dem här. Här får vi inte honom bara för det. Bara för att jag inte hade skott nog. Där har vi den snubben. Där har vi en till. Så, då har vi den snubben också. Kan vi få den här snubben då? Nej, det får vi inte. Vi prickar i alla fall HS med den där jävla quickscopen, inte jag säga. Men det var inte en quickscope, utan snarare sagt hardscope om man pratar kodspråk. Men det är rätt kul att vi fick honom ändå. Missar rätt grovt, men vem bryr sig när de ramlar liksom? Och bara dör. Då är det ju lugnt, det är inte matchmaking liksom. Så att... bara kötta sönder och hoppas på att man träffar ibland med vissa vapen när man inte lirar med dem allt för ofta liksom. Och sen så är det liksom alla spelar lite mer, vad säger jag, mer aggressivt på såna här matcher. Det är ju bara främst att man kan spåna igen liksom. Så vi ser, har vi den snubben som vi kan få där. Där har vi den snubben också. Har vi pistolen. Så vi ser om vi kan ta över ledningen också. Det skulle vara rätt så bra om vi gjorde det. Så där har vi digen. Där har vi den snubben. Åh, fick jag honom? Nej. Åh, där har vi den. Jag fick mig riktigt snygg HS. One-klickad. Så vi ser, har vi någon mer här? Och laddar om. Failar totalt där, men det gör ju inget. Då har vi den snubben i alla fall, HS. Nej, vi träffar tyvärr inte honom alls där. Så har vi, kan vi se någonting av den? Nej, det gör vi inte. Har vi någonting vi kan pika på? Nej, vi tar oss ner här bara. Så hoppas på att de kommer här. Där har vi den snubben. Borde vara någon här nere. Nej, det var en på, till vänster om, men som jag inte ens tittar liksom. Eller såg. Där har vi en. Där, åh! Nu har vi kniven.
Nu går vi för det. Kan vi ta snubben på övervåningen här? Där har vi honom. Yes, vi vinner den här matchen. Perfekt. Alltså det gick riktigt bra. Och nu fick vi verkligen revansch på den här mappen egentligen. Det var riktigt gött. Jag tänkte att vi drar en match till i alla fall. Det gick 32-10. Det var rätt så rolig match i alla fall. Och det köttades på hela tiden. Rätt snygga scopes ibland. Och lite så. Nu tänker jag att vi kör... vi tar något. Vi tar shoots. Den är rätt rolig också. Wow. Shit. Sådär. Huh. Den där snubben han hade kassmick. Om man säger så. Så vi ser om det blir nog senast när vi röstade på St. Mark kan det bli. Eftersom den röstades på sist va? Nej, så den slumpar. Jag tror faktiskt det blir... det blir... Ja, det var rätt kul att det blev den för en gångs skull. Vi kör på. Har jag lirat den här eller är det bara jag som har glömt av bara hur den var? Jag har ingen aning. Vi får se här. Borde vi kunna... spela någorlunda bra på den här matchen. Vi tar CT den här gången. Den här banan har jag nog aldrig lirat. Eller så har jag bara glömt av att jag har lirat den. Jag tror mer på det faktiskt än att jag inte har lirat den. För jag har lirat en hel del maps. Den är rätt så kass på långt avstånd. Speciellt när man bara pepprar liksom. Jag tror inte jag tog någon skada. Eller gjorde någon skada alls knappt där. Men, ja. Nu har vi i alla fall PPP som den. Så nu är det bara att kötta på här. Får vi se hur det går helt enkelt. Hoppas på att det kommer gå bra. Det är bara hoppas i alla fall. Och hålla rätt i vapnet här liksom och skjuta bara. Där har vi en snubbe. Sådär. Oh shit, jag blev lite rädd när jag kommer med kniven där. Har vi... Ja, vi gör så att vi går in i huset. Där har vi två. Oh shit, jag kunde inte flytta med det. Döder nästan honom i alla fall. Nu kommer det vara en till höger här. Så. Har vi någon mer som kommer här? Kan vara så. Nej, träffar vi någonting? Ja, vi gjorde 84 skada på honom. Var rätt bra ändå faktiskt. Där har vi honom. Ah, shit. Märkte faktiskt inte att han var det. Men dö då, snälla. Jag har ett HP så att jag hoppas att han sten där. Nej, alltså. Han dominerar ju mig snart, seriöst. Lite störande när de tar den på så små marginaler liksom. Så där nu har vi hans nummer i alla fall. Kan vi ta den så kommer fram där. Nej, seriöst. Vi måste försöka ta oss över till den sidan där. Där har vi en. Där har vi en till. Har vi en till där också. Oop, där står det en. Så vi kan försöka ta lite skydd där bakom huset här. Laddar om. Oop, där kommer den. Ja, vi fick han också. Så vi kan ta oss in i huset. Nej, shit. Kan vi i alla fall ta han om han kommer där nu. Där har vi honom. Klonka totalt, där har vi en till. One shot. Har vi en... Den kom fram då. Där har vi en till. Nu måste vi gå lite mer aggressivt här, för nu har vi shotgun och vi har en killing spree här också, vilket är väldigt bra. Så nu är det bara och in i kaklet liksom. Så hoppas på det bästa här nu. Att någon kommer rätt close här. Se om vi kan... Har vi någon där? Där har vi nästa. Nej shit, var han där? Vad fan? Seriöst, jag trodde han... Sådär. Oh, där har vi en i fönstret. Där har vi en till. Har vi någon på lången tänkte jag säga, men det är nästan en lången. Har vi några fler som kommer? Tycker det borde vara det. Har vi ingen där heller? Borde det vara någon i huset tycker man ju, men... Det var det faktiskt inte. Åh, no scope. Sådär. Vi är back on... Whoop. Nej, nästan träffa. Back on track tänkte jag säga, men det var vi faktiskt inte, för vi dog ju där också. Fick jag inte igenom den där, för jag vet inte om det går ens. Sådär. Då har vi nästa snubbe.
kommer komma någon till här tror jag på closen. Om vi bara tar det lite lugnt här. Så jag hör någon nu här. Kommer komma här nu. Tar lite chill här. Sådär. Gömmer vi oss lite. Kör lite hide and seek här. Sådär. Har vi någon med? Där har vi en. Nej, vi får inte honom tyvärr, men vi får 66 på honom i alla fall. Det är rätt bra. Så vi ser, kan vi få honom om han kommer fram där nu då? Det borde komma någon där. Han kommer komma runt huset. Där har vi honom. Vi leder den här matchen också rätt bra i alla fall. Kommer det komma någon bakom här eller? Nej. Ingen uppe i huset heller. Det kommer ju vara någon här uppe. Eller någon där i alla fall. Där har vi den snubben. Så, vi fick uspen i alla fall. Nej, shit, jag hinner inte ens reagera. Men, what? Shit, vad han laggar. Seriöst, han flyttar sig ju. Hinner inte ens med liksom. Sådär. Klickad. Alltså, jag klickade också. Han har en AVP dock, men. Åh, shit, vilken tur jag har ibland, seriöst. Jag hörde något bakom, jag trodde inte det var någon enemy liksom, för han sköt ju inte, men sen var det ju en kniv såklart. Det hade kunnat kosta mig matchen där faktiskt om jag hade tappat den, för då tror jag inte jag hade kunnat ta igen det så. Vi ska se om vi kan få någon här. Det borde finnas någon här tycker jag. Där har vi en i alla fall. Nu har vi kniven. Vi går för det. Yes, och vi vinner den här matchen. Perfekt. Jag dödat 150 av 250 fiender för medaljen MP7-expert. Eller jag ska döda. I alla fall. Rätt ballt också. Det dödat så pass många med MP7. Men det var jättekul och lira de här matcherna. Jag hoppas tyckte om den här videon. Hoppas ni vill se fler CSGO-like-commentaries. Det är bara att kommentera nedanför. Jag ska testa deathmatch nästa gång. Vi får se. Gilla i alla fall videon och kommentera om ni skulle vilja se. Så syns nästa video. Ha en trevlig dag. Bye!